Förmodligen med en traktor eller några starka män. I det här avsnittet är det äntligen dags att sätta tillbaka vårt roder. Nu äntligen så börjar det hända lite saker här igen. Men för att nå dit får vi jobba hårt när andra sover. Se till att hänga kvar till slutet då rodret äntligen sätts tillbaka. Och just nu, ingen riktig lösning i sikte. Första lagret färg på. Vi har fortfarande problem med att få upp vårt roder igen. Glöm inte att följa oss för att få se resten av vår jorden rundsegling med allt vad det innebär. Och tryck gärna på gilla-knappen och lämna en kommentar för det bästa sättet att stötta oss. Men nu kör vi igång! Så hörni, jag tänker att det är dags för en liten uppdatering på hur det går och vad vi håller på med. Det stora vi har gjort är ju att plocka ner rodret för att byta våra roderlager. Problemet med våran båt är ju att det mesta är tumgängat och gammalt och det är svårt att veta storlek på saker. That's what she said! Så att vi har varit i Lefkastad. Mina små katter här också. Vi har varit i Lefkastad för att få nya lager tillverkade. Vi fick ju åka tillbaka en gång nu precis. Så han fick göra det lite större så att inte lagret nyper på rodret. Det hade ju varit katastrofartat. Så status på rodret är att vi fortfarande väntar på roderlager. Och de hoppas vi kunna få i eftermiddag eller imorgon. För att sen då kunna lyfta upp rodret igen. Så att vi kan styra i skönt. Bottenmåla ska vi självklart göra. Och då ska vi också passa på att höja vattenlinjen. Som alla andra cruisers så är ju båten för tung helt plötsligt. Vad har vi mer gjort? Jag ska gå in i skuggan. Jag mjau på er också. Ser man ner? Ni är söta. Ja, ni har ätit upp all maten. Eftersom vi plockade upp, båten får ju stå ganska så högt som ni kanske ser, för att vi skulle kunna få ner rodret. Och då upptäckte vi 2 skador på kölen, där och där. Och de har vi spacklat, slipat, plastat. Det var ett jäkla jobb. Och så hade vi ju en spricka i bogpropellertunneln som vi fick när vi körde på en stock utanför Italien. Och den har vi också spacklat så att den är klar. Polerat friborden, vaxat. Hej på er, följer ni efter mig? Är ni hungriga? Ska ni ha mer mat? Så det är klart. Så det vi har kvar är nu rodret och bottenmåla. De är så söta, det är så svårt att koncentrera sig. Hej på dig. Rodret och bottenmåla och höja vattenlinjen har vi kvar. Sen så ska vi kunna sjösätta igen. För att få tillbaka rodret upp har vi fått mässingstavar tillverkade som ska sitta i den numera berömda bronsskon. Med hjälp av ett skruvstäd, värme och en slägga försöker Leo nu skapa en typ av hatt på ena sidan av staven för att hålla den på plats. God morgon. Ny dag. Vi håller på och målar primer på vattenlinjen, eller vad som ska bli den nya vattenlinjen, så att vi kan bottenmåla imorgon. Katterna har fått mat så de är också nöjda. Fortfarande inget nytt om rodret, så vi fortsätter vänta ut våra sista delar här för att kunna sätta tillbaka det. Ja, våra tidiga morgnar fortsatte. På dagarna hade vi över 40 grader varmt så alla jobb som skulle göras behövde vara klara innan klockan 9 för att få en dräglig temperatur. Rutinen blev att gå upp 4:30, jobba fram till klockan 9 och sen försöka sova några timmar till.
Och helt ärligt gjorde katterna också att det blev lättare att gå upp på morgonen. Vi visste att de låg nedanför stegen, hungriga på frukost. Och inte kunde vi låta dem sitta där och vänta allt för länge. Det var bara att kliva upp. God morgon igen. Dags för bottenfärg. Är du hungrig? Hej, jag skulle filma båten. Så. Och jag måste ställa mig i skuggan. Varmt. Första lagret färg på. 3 timmar tog det. Och vi ska ju på med minst ett lager till. Får se hur långt färgen räcker. Om vi får på ytterligare ett lager. Vi hoppas ju att vi inte behöver plocka upp lyra på land något mer de kommande i alla fall 2 åren. Så att det hade ju varit bra om vi kan kleta på ett rejält lager här. Men nu börjar katterna stryka sig runt omkring mig. Så det är väl dags att ge dem lite mat. Kattungarna är ivriga här. Hungriga små liv. Ja. Du säger mjau, ja. Oj, så nära du är nu. Så. Ska du låta katterna äta någonting också? Så. Vid det här laget började vi bli ganska trötta på livet på land. Vi kämpade på och vi var verkligen glada åt katterna som mitt i allt jobb gav oss något mysigt att titta på och ett trevligt projekt mitt i allt jobb. God morgon på er igen. Ny tidig morgon. Och idag ska vi polera vattenlinjen. Ja. Vi börjar bli väldigt trötta på livet på land. Vi har fortfarande problem med att få upp vårt roder igen. Och just nu ingen riktig lösning i sikte. Vi hade ju hoppats på att vi skulle kunna åka hem till Sverige och få träffa lite vänner och familj och sådär. Men det kommer vi inte hinna nu. Utan nu är det bara fokus på att få upp rodret igen och ja, börja segla västerut. Men nu ska jag gå ner och hjälpa till med polerandet där nere. Jag hör att Leo har kört igång.
Oj, har jag märkt va? Där. Så då gänget. Nu äntligen så börjar det hända lite saker här igen. Vi har behövt vänta ganska länge här nu på att hitta någon bra lösning för hur vi ska kunna få tillbaka rodret upp. Eller framförallt hur vi ska liksom sätta tillbaka det så som det var. Men nu har vi äntligen fått tag på nya stavar här då. Så nu hoppas vi kunna få upp rodret, kolla så att de passar för det första. För vi har ju tummått på våran båt. Så gör de inte det får vi väl börja slipa och fila lite grann för att få in de här stavarna nu då. Why did you get it so big? Hey, that's what she said. Har ni inte sett när vi tog ner rodret så länkar jag till avsnittet där. Så att ni kan se hur det såg ut innan. Jag kan lägga in lite bilder på det här också så att man förstår hur det satt. Och det är ju precis så vi vill ha tillbaka det nu då. Vi har också lagt in en backup-plan på att sätta tillbaka det med bultar och muttrar ifall att det inte blir bra med de här stavarna nu då. Så att nu hoppas jag att vi har en plan här. Så nu ska vi kolla så att våra nya roderlager passar, att de här stavarna sitter som de ska och med lite tur då så gör de det och då kan vi förhoppningsvis i alla fall sätta tillbaka rodret imorgon. Så att vi börjar prova här. Känslan när vi inser att stavarna passar är magisk. Det är tajt, men det ska det också vara. Även våra roderlager sitter som de ska, så nu ska vi bara boka en tid med varvet för att få hjälp att lyfta rodret på plats. Vi tänkte att de kunde komma med en truck, men istället blev det något helt annat. Då har vi förberett allting vi kan här inför att försöka få upp rodret igen här nu då. Så nu ska vi vänta på att båtgården ska komma hit och hjälpa oss lyfta det förmodligen med en traktor eller några starka män. Så ska vi sätta dit det temporärt först och främst för att se att det inte nyper någonstans. Så vi hoppas att allting ska passa här, att ingenting nyper och sen så sätter vi dit allting på riktigt efter det då. Och japp, du har förstått helt rätt. De här killarna är inte rädda för att jobba och de är oerhört hjälpsamma. Helt plötsligt stod de där med ärmarna uppkavlade för att fysiskt lyfta rodret på plats. Killarna var musklerna och mitt jobb var att sätta dit nya stöd under rodret vid deras lyft för att sakta men säkert få det på plats. We have to come all the way on and then mount the top one. Yes, 3. 1, 2, 3. Okay. Vertical. One more lift a bit, okay? Come. Yeah. Okay, good. Solo, power, much.
Erki! Yeah, better with a catamaran, too small rudder. Yeah, you can take that by yourself yesterday. Till slut var rodret tillräckligt högt upp för att kunna använda en domkraft. Okay, it's secure from the top one is... När killarna hade gjort sitt och vi kollade så att allt satt behövde de börja gå tillbaka till sitt vanliga jobb med att ta upp och sjösätta båtar. Vår vän Aris säger de bevingade orden. Thank you! Very kind of you! Well done! De är starka killar i alla fall. När rodret väl var uppe bestämde vi oss för att ta oss an ett jobb vi skjutit på. Ett riktigt skitjobb. Nämligen att rensa och byta några slangar i vår toalett. Ja, men typ nästan. Men alltså, det är mycket bättre, men det är inte rent. Sjukt att det blir som sand. Jag trodde det var liksom mer som stenar, som liksom njursten typ. Du kör den här också. Ja, jag kör in den här då. That's what she said. Jo, jag kommer ha sand på mig. Jag kan ju köra in med fingrarna. Vaknade ni till liv? Hej, ja, du ska få skinka nu. Äntligen. Ja, du har gått till din tallrik. Ja, hej gos. Ja, ni ska få allihopa. Här kan du kan äta den. Okej. Nu är det slut. Och då kommer alla kattungarna. Nu är det slut. Vilken skillnad på katterna från början. Då kom de liksom inte mer än ett par meter från en. Nu följer de efter och tar maten ur min hand. De är så söta. Idag ska vi sjösätta. Så himla härligt. Vi har varit på land nu i 4 veckor. Gud, jag måste ställa mig i skuggan, det är för varmt. 4 veckor har vi varit på land. Så vi är rätt så trötta på det nu. Så det ska bli väldigt skönt att äntligen få sjösätta. Rodret är uppe. Ser man det?
Det tog sin lilla stund att få upp det. Som ni såg. Jag filmade inte när vi slog i de nya stavarna. Det var ett jäkla jobb. Men det gick till slut. Det blev inte riktigt lika snyggt som det var innan då det var helt flash. Men det är väl inte så många som ska se det, tänker vi. Så nu är det äntligen dags att sjösätta tillbaka i sitt rätta element. Hon är bottenmålad med 2 lager och på lite mer utsatta områden som längst fram och längst fram på kölen där det spolas mest har vi lagt 3 lager. Och så har vi höjt vattenlinjen. Eftersom hon är så tungt lastad nu. Så nu ska vi väl vara redo för Atlanten här nu. Så i nästa avsnitt så blir det segling mot Italien. Vi ska ut samma väg som vi kom. Så då kör vi igen. Så vi ses då. Tack för att ni har tittat. Ha det så bra så länge. Hej då!